Angelica här, idag så är det 27 april 2012 och jag har varit och kollat på en så bra video. Den var så otroligt bra så det är inte klokt. Jag har varit och sett The Avengers i 3D och den hade premiär idag. Och den var jättebra. Den var verkligen så här, det var action från början till slut. Fast i mitten så var det lite för mycket drama och bara prat. Men det är väl för att de tycker, de som gillar drama kanske ska vara och kolla på den också. Och mycket folk med i filmen, Robert Downey Jr. som Iron Man som jag gillar. Och jag tycker det är så himla kul att han hade på sig en Black Sabbath t-shirt på sig. För det var så här, och det var action från början till slut. Så om ni ska se den så kan ni förvänta er det. Och stanna kvar efter eftertexten också. Vad mer än? Jo, det var mycket folk, det var ju fullsatt. Och jag käkade godis och jag drack läsk. Precis som det ska vara på bio. Och den var så rolig ibland så man bara askar, man bara skrattar rakt ut. Och det tycker jag är så roligt för att, alltså, filmer som är allt för seriösa tycker jag inte om. Utan det ska vara att man ska kunna skratta lite i dem också. Om det är en, ja, i alla fall en sån här film. Och lite improvisation var det också verkade som. Och lite plot holes här och där, men vadå? Ja. I alla fall, och sen så såg jag vid eftertexten att det var Josh Whedon som hade gjort den. Hade inte en aning om. Eller jag kanske har sett det någonstans men att jag inte har reagerat. Och jag menar, då förstod jag en hel del varför den var gjord som den var. För att eftersom jag gillar ju hans Buffy och allihopa sådär. I alla fall så var det. Har ni sett den eller ska ni gå och se den så ja, säg det. Eller om ni svarar vad ni tyckte om den. Jag tyckte i alla fall att den var skitbra. Den får en tumme upp, eller två tummar upp, men eftersom jag håller i kameran. Men i alla fall, ja. Ha en trevlig fredag. Gå och se The Avengers 3D. Och det är lustigt hur de kan filma också, för att då han, den här Chris Hemsworth. Jag har bara sett honom, jag har inte sett Thor-filmer riktigt. Och då, jag har bara sett honom på bilder, och då ser han inte alls sådär. Och då sådär liksom stor och pratar sådär. Så att det är lustigt hur de kan filma. I alla fall, skepp och hoj.